Simon Helm, den här avslutningen, det skvallrar om mer. Ja, han har varit stridit länge, men idag var det första norskt huvudlag och när jag ryckte det så exploderade han. Jag hade 0-9 sista 500. Ja, han flög fram verkligen. Det var kul att han fungerar, för han har stridit bort mycket. Han har 5 raka galopper, om jag räknade rätt där uppe, så var det 7 galopper på 11 starter. Ja, han har gjort det svårt för sig, men nej, det var ett steg i rätt riktning idag. Så den här duger gott i andra sammanhang också? Det tycker vi. Då fick du äntligen vinna efter en massa nära lopp. Precis, det har varit nära hela dagen, men det var skönt att få sätta dit. Grattis, ha en bra dag. Tack tillsammans.